Jimmie Åkesson har ju dragit den stora vinstlotten. Det är ju hans politik nu som de tre partierna som backar ska förverkliga. Moderaterna, Kristdemokraterna och Liberalerna är ju partier som alla backade i valet, som sätter sig i regeringsställning och som ska fullfölja Sverigedemokraternas politik. Jag hörde ju tidigare hur Jimmie Åkesson också beskrev att det var inte lätt att hitta någonting som man hade lagt på bordet som man inte hade fått igenom. Och det är väl bara frågan till övriga, hur kunde det bli så här? Det finns ju också många frågor. Jag tänker att klimatet har varit uppe här. Migrationen har varit uppe. Jag saknar välfärden till exempel. Den var inte uppe här på agenda. Och det var inte särskilt mycket heller i tidavtalet om välfärden som jag tror att många människor förväntar sig stora satsningar framöver. Och inte minst med det ekonomiska läget som vi har.